Hej, jag heter Hampus Nessvold och jobbar på P3. Och i år har jag bestämt mig för att totalt äga vintern. Inga ursäkter för att sitta inne, jag ska ut och det tillsammans med några av mina medtvingade vänner. Välkomna till Hampus gör vintern. Jag vet att jag sa att jag ska äga vintern och vara utomhus och så vidare och så vidare. Men jag hinner med det. Alltså vintern är lång, jävligt lång i det här landet. Nästan 10 månader. Så idag mjukstartar vi och är i det härliga, varma och ofarliga inomhus. Och just det. Jag och Bianca Ingrosso ska sumobrottas. Jag är lite nervös. Jag vet inte varför, vi är inomhus så det är skönt, men alltså jag bjuder in en gäst och sen så ska jag slå på henne. Hej och välkommen. Thank you. Kul att se dig. Detsamma. Är du redo? Jag är redo. Den är nog lite för... Jag får se. Nu har du gått bort och fram. Jaha. Brösten är fram. Ja. Perfekt. Vadå, nu kör vi. Yes, superkoppling. Först till 3. Reglerna är enkla. Ni ska få ner motståndare från rygg eller mage. Hinner de ställa sig upp innan ni hoppar på dem, så kör ni igen, annars är matchen över. Inga raka slag mot ansiktet. Hjälmen, handskarna ska alltid vara på, så ni får inte rycka i varandra så där utan handskarna. Hjälmen åker den av, så stannar vi och väntar. Det här var så mycket jobbigare än jag trodde. Det känns som att jag har sprungit i typ en halvtimme. Helt sjukt. Hittills har jag varit ganska, jag måste ändå säga det, jag ska inte heller sticka under stol med att jag har varit ändå ganska bra. Jag har haft taktiker och grejer, så att det blir nog mer. Ett, kör! Raka slag mot ansiktet. Game over! Jag tror jag vann. Ja. Tack för en god match. Tack. Tack så mycket. Fan. Nästa gång kanske jag också ska gå utanför reglerna så att det blir lika. Eller kanske satsa på pungområdet. Inte för att den här att man når pungen, men vad jag menar. En liten där nere. En sån på pungområdet. Jag vill bara ha ett litet jubel. Det var mitt segerjubel. Så att det känns ju himla gött trots att Bianca flera gånger slog mig i ansiktet. Rakt i ansiktet, vilket man inte heller fick. Men jag tål det, jag vann. Vi som spelar enligt reglerna vinner alltid. Sanning går längst. Hjälmen, handskar, allra på. Bianca Ingrosso. Mm. Alltså, hur skulle du liksom beskriva dig själv? Du gör väl mycket grejer? Alltså, jag gillar inte att beskriva mig själv så här jobbmässigt. Nej, jag inte det då. Nej, jag ska beskriva mig själv som... Alltså, man får ganska mycket när man lär känna mig. Mm-hmm. Jag är både så här väldigt mammig, omhändertagen och så här snäll. Och sen kan jag bli alltså totala motsatsen.
och skrika så att liksom glasen går sönder och blir alltså så blir så arg att jag liksom kokar. När blir du så arg? När jag bråkar med min mamma och min lillebror. Bara då? Ja, bara då. Det som jag beundras av dig, det är att du gör den här blogggrejen och visar upp det härliga. Som jag kan bli så jävla provocerad. Jag ska inte göra, jag har blivit så jävla provocerad av bloggare som är på Maldiverna en dag, sen är de på liksom Bali en annan, ja. Och så är de här, och så vet bara som att det är glansigt och härligt. Men du visar också upp det som inte är så jävla härligt. När du har tillbaka, när du är ledsen, om dina ätstörningar. Det har varit självklart för dig att bara dela med dig, det blir jobbigt också. Alltså jag har aldrig tänkt så här, nu ska jag dela med mig. Utan jag är bara en sån människa som alltså så här, pratar. Jag är väldigt öppen om mig själv. Och skäms aldrig för någonting jag gör. Tack snälla för att du ville komma hit. Ja, men tack själv. Det var verkligen askul. Och det är ju faktiskt julafton idag. Och min mamma fyller 49 idag. Grattis Biancas mamma. Och det är julafton då, säger jag nu. Så att ge mig en julklapp genom att prenumerera på den här YouTube-kanalen så ni inte missar något härligt vinteravsnitt som kommer senare. Inte så här man gör på YouTube. Jo, jag så. Down there. Jag presenterar här nu som en julklapp från mig till er det absolut svenskaste och juligaste som finns. Yeah. God jul.